I samband med de olympiska sommarspelen i Mexico City och vinterspelen i Grenoble 1968 fick cirkelkaffe kalla sig Olympiakaffe. KF erhöll tillstånd av Sveriges olympiska kommitté att använda denna beteckning på halvkilos burkar av röda cirkeln och guldcirkeln. För varje såld burk skulle olympiska kommittén erhålla 5 öre från KF. Femöringen lades inte på konsumentpriset. Ni bör inte dricka vattnet. Och grisfesten är på torsdag och kostar 800 pesetas. Några frågor? Finns det svensk kaffe på hotellet? Ja, det finns svensk kaffe på hotellet, ja. Svenskt centralstimulerande kaffe från Gäddviken på Mallorca från Colombia